alla som kollar på den YouTube-kanalen Boom, jag är här. Och idag är här. Jag ska göra 100 lager av ost på en smörgås. Hur blir det? Jag vet inte, men vi får se. Boom. Let's go! Okej, jag kommer tillbaka. Du har gjort 30 lager. Nu kör vi. Ja, bara 70 till. 80 lager av ost. Jag delar upp dem i två smörgåsar. För annars skulle de få. Men tillsammans 80 lager. Alltså good. Tillsammans är det 98 lager med ost. Två till. Nu kör vi. 99. 100 lager av ost! Damn, bro! 100 freaking lager av freaking ost. Nu lägger vi ihop de här två. Oj gud. Resultatet. Vi lagar ihop alla. Det är ju ganska snyggt. Är jag som vill du ha? Alltså 100 lager av ost. Det är ju ganska nice. Jaha, då smakar vi. Ät då, du får ett. Det är din hamburgare. Okej, då är det min tugga då. Ta en riktigt massiv tugga här. 3, 2, 1. Okej, 100 lager av ost på smörgås för mig. För... ungefär. Okej, ja. På 1 till 10. Kanske en 5. För den var ganska god. Alltså osten var ju god. Annars smakade det ju bara bröd. Men smakade det mest ost. Men nu blinkar min kamera. Nu är det dags att föra på ladd. Men det var 100 lager av ost. Fyra!